Välkommen till dagens lucka här i vår julkalender. Idag ska två lag mötas på spåret. Välkommen säger vi till hytt 1 som består av våran sportchef Henrik Evertsson och assisterande sportchef Patrik Hall. Välkomna. Tackar. Har ni sett på spåret innan? Nej. Nej, det är inte den här versionen i alla fall, men SVT som har sett några gånger. Inte det heller. Nej. Och i andra hytten har vi Peter Andersson och Viktor Bernhards. Välkomna grabbar. Tack. Hur lokalsinnet? Är ni bra på det? Inte det bästa. Hyfsat skulle jag väl säga. Mm. Vi kan ju säga att Henke han har väl mest fördel här. I och med att han kanske känner till stan bäst. Men hur ser ni på era chanser? Ja, nej, som du säger, Henke borde ha koll. Men vi får se. För enkelhetens skull håller vi oss inom Växjö och vi kommer ha 10 ledtrådar. När ni tror har gissat rätt vad det kan vara så drar ni i tutan och viskar ett svar till mig. Står ni? Då kör vi. För 10 poäng, en plats för alla. Eller jag vet vad vi är. Det är mans rätt i Sverige, det är väl överallt. För 9 poäng, här kan man äta. Här kan man äta. Där är det stora vattentornet. Har du sett det? Nej. Nej, det är massa läkare. Det är stranger som inte släpper in. Nej. Växjöta. Ja, jag vet precis vad vi är, men där ligger inga restauranger. För 8 poäng, en stämningsfylld plats. Vänta, jag tror jag vet vad det är plats för alla. Här kan man äta stämningsfylld plats. Alltså, vad fan heter det här för utliggare? Missions... Jag vet vad det är, fast jag kommer inte på vad det heter. Vet man vad det är då? Nej. För 7 poäng, här gör företag affärer. Vad kan det vara? Sverige. Den där kan bli grand. Men där är ju företag. Ja, vi drar här. Vi drar här. Vidare arena. För 6 poäng. En plats för såväl barnfamiljer som pensionären. Vilken hand är det? Ja, vi drar. Ska vi säga högt eller? Ja, men de har ju redan sagt. Grann som man kan. Grann som man kan. Fortsätter vi. För 5 poäng. Platsen vi söker är 10 år gammal. Ja, det har vi. Jag vet inte hur gammal jag är. Jag kan bara ta. För 4 poäng, byggnaden har koppling till skog. För 3 poäng, här kan man vara. För 2 poäng, här kan man vinna. För 1 poäng, här har du spenderat många timmar. Ja, Henke, Patrik, det gick rätt fort för er. Hade ni vida i... Nej, vi hade ett annat svar som jag inte kom på vad det hette. Det var tur, för det var ju uppenbarligen fel. Så att, på gränsen till förslag. Så blev det väl ganska lätt, tyckte vi. Jag vet inte vad de andra har svarat, men de tog det säkert också. Ja, det bör de ha gjort. Kan man inte rätta så... Ja, jag vet inte.
Och grabbar, det, ni var ju inte många poäng efter, ni var ju bara... Men ni hade ju fel svar tyvärr. Tyvärr hade vi det. Men vi var på rätt spår så att säga. Rätt riktning. Ja, om man tittar på videon så var ni, men tyvärr så förlorade ni och ni grabbar, ni fick 7 poäng. Grattis till er. Tack. Och ni där hemma, kommentera gärna när ni förstod att det var Vidar Arena. Och till nästa gång, god jul.